Vad håller du på med? Berit, skit i det och så lever du länge. Lasse, nu ska ut och jobba nu, så skynda på om inte vi sitter inne två extra. Ja, det kom. Det ska jag inte heller. Hoppas vi lyckas den här gången, Gunnil. Ja, 25:e gången gilt, som man brukar säga. De borde bli perfekta. Ja. Du har haft Berit förmåga att baka bulla, Gunnild. Major, jag har en idé. Men förstår du inte, Major? Vi ska ju kidnappa Berit. Ja, men är det verkligen en bra idé, Gunnild? Men fåna dig inte nu. Såklart det är en bra idé. Alla mina idéer är bra. Och var inte så omodern. Det är populärt med kidnappningar nu för tiden. Men jag tror inte att... Okej då. Så här gör vi. Vi börjar med att gå till det. Okay.
med Gunilla och Magnus. De som rörde Gunnar, kanelbullebagarens bageri. Ja, de som jag aldrig fick tag på. Men Berit då? Skit i henne. Det tar vi senare. Så snabbt kan hon inte vara. Okej, bara om! Första vackra dagen i maj, grabben din och du knallar ut i skogen, och för en gångs skull så slipper ni ha sällskap med din fru. Känner du vad skönt i solen? Hör du? Jätteball. Hör, akta brallor. Klappa takten, alla bagar barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grotte kvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vi är alla glada bagar barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest, bullfest hela dagen. Hej, goddags piltar.